Jaha, god förmiddag. Idag så har vi en gästföreläsare här som heter Marcus Wilhelmsson. Ni har träffat på han i förra kursen vi hade. Då pratade han lite allmänt om vad du sysslade med och lite om övervakning. Nu så ska vi nog lite djupare in på övervakningen så att jag lämnar över ordet till Marcus. Tackar. Så jag kan fästa den här. Så. Yes. Tack för att jag fick komma. Så här heter jag och min titel och vad jag jobbar och min mejladress om någon gång i framtiden skulle vilja skicka ett mejl till mig. Jag kommer inte prata någonting idag kring vad vi på CLX Networks pysslar med, utan det får ni kika på den förra föreläsningen jag höll här för något år sedan, om ni är intresserade av det. Jag kan säga att vi är telekombranschen i alla fall. Och jag jobbar som Head of Operations. Fritt översatt skulle man väl kunna säga operativ driftchef. Det vill säga, mitt team, det är vi som håller igång grejerna och ser till att alla våra system är uppe och fungerar. Och idag ska vi prata om övervakning, är ju då planen. Övervakning kan ju betyda väldigt många olika saker. Jag kommer koncentrera det här kring övervakning utav servrar. Vi kommer kika dels på hur man övervakar, ska vi säga, standardkomponenter i en server, det vill säga CPU, hur mycket minne vi använder, hur mycket disk vi använder, det som man brukar vara intresserad av på nästan alla servrar som man kör. Sen kommer vi ska även gå in och kika lite på hur man kan göra liksom speciell övervakning, om det är någonting speciellt, om vi vill göra någonting liksom från grunden. Istället för att vi laddar ner en färdig komponent som någon annan har skrivit, så kommer vi kika på, men hur skriver jag en sån här komponent själv? För att kunna, som i det här fallet, få ut grafer över den informationen. Den mjukvaran som jag har i samråd med Jakob valt att koncentrera den här föreläsningen kring kallas för Sensu. Någon som har hört talas om det innan, eller har du nämnt det kanske? Inte mer än det du pratade sist. Yes. Ska se om jag har en penna. Lite gammaldags, skriva på tavlan. Sensu är en förhållandevis enkel programvara i det avseendet att Sensu gör väldigt, väldigt lite. Sensu plockar meddelanden, tittar på dem, ser, är det här någonting som jag ska göra någonting med? Ska den göra någonting med det här meddelandet som den får in, så kommer den att till exempel köra ett skript som skickar ett mejl. Eller skicka ett sms eller någonting annat för att visa att det här är ett larm. Så jag tänkte jag skulle kika, eller förlåt, visa lite snabbt de olika komponenterna i det här, i den här mjukvaran som vi kallar för Sensu. I mitten har vi någonting som vi kallar för en meddelandekö. Någonting ni har kikat på innan, typ Rabbit eller Active MQ eller någonting sånt. Vi kan säga att väldigt enkelt så är det helt enkelt en köhanterare helt enkelt. Du skickar in meddelanden, någonting skickar in meddelanden, du har någonting som läser den här kön och konsumerar meddelanden. Och i sensufallet så är det som standard en mjukvara som heter RabbitMQ som ligger i mitten. För att vi ska få in information till den här kön så har vi våra klienter här nere. Detta är alltså de maskinerna som vi vill övervaka. De kallar vi för klienter. De skickar meddelanden hit. Det här meddelandet kan vara att man kör ett skript här nere på den här klienten som kollar, är vår webbserver igång? Ja, det är den. Då skickar den ett meddelande hit upp. Ja, webbservern är igång. Den kan skicka så här mycket CPU används för tillfället. Då skickar den upp det hit, sen läggs det i meddelandekön. Men som ni förstår, om vi har hundratals servrar här nere så kommer det fylla på ganska snabbt med information i den här meddelandekön. Och det är här vi kopplar på Sensu. Sensu ligger här och plockar meddelanden från den här meddelandekön. Ska för övrigt inte vara en dubbelpil.
Utan meddelandena plockas från kön upp till sensor. Så att sensor konsumerar från den här kön. Så att det här meddelandet som gick upp hit. Det skickas med en statuskod som betyder att det är väldigt bra det här. Det är en varning eller det är ett kritiskt värde. Så att det kan vara att webbservern är igång. Det är okej så att säga. Då har den värdet 0. Det betyder att den är okej. Ifall säg att CPU:n ligger över 80%, det har vi satt som ett värde. Är den över 80%? Då skickar den med en etta. Kan inte jag säga. Warning betyder det. Då är det alltså det är gult så att säga. Det är en varning, men det är absolut. Vi kanske ska kika på det inom en vecka liksom, och kolla vad som är problemet. Men det är ingenting som egentligen påverkar vår produktion eller vad vi nu håller på med. Är det däremot en tvåa, då betyder det att det är critical. Då bör vi titta på det snarast. Och allting som inte är någon av dessa, det vill säga egentligen 3 och uppåt, det betyder unknown. Till exempel kan det vara så att sensor-klienten här nere försöker köra ett skript, men det här skriptet har inte exekveringsrättigheter. Då har ju den ingen aning om ifall det är något av de här värdena. Då kommer den skicka med ett annat värde som då betyder unknown. Så att sensor kikar på det här meddelandet som den får i den här kön. Är det här någonting som jag behöver göra någonting åt? Alltså jag behöver generera larm på det här. Är det okej? Nej, då genererar man ju inget larm. Du får inte mejl i telefonen eller i din mejlklient eller sms eller någonting sånt varje gång någonting är okej. Då skulle du bli knäpp. Utan det är en warning möjligen. Critical, absolut. Men sensor hanterar inte de här sakerna. Alltså sensor i sig skickar inga mejl. Sensor i sig skickar inga sms. Utan då har vi någonting här ute som kallas för en handler. Som sensor skickar de här sakerna till. Och en handler, det är egentligen en annan mjukvara. Ofta ett skript som du har skrivit själv eller som någon annan har skrivit. Som ser till att den här handlern, det kanske är mail. Det kan vara sms. Eller som vi kör på jobbet. Det kan vara en Slack-kanal. Där den skickar ut alla larmen så att alla kan se dem. Så att nu har vi helt enkelt kommit så långt så att vi har övervakat en maskin. Den här maskinen berättar sin status upp till ett meddelande kölager. Sensor konsumerar från det här lagret, tittar på de här meddelandena som kommer in, statusen på dem. Och är det ett problem så kommer den kunna skicka ett mejl, sms, Slack-meddelande eller någonting annat som vi har sagt åt den att den ska kunna göra. Och det här är ju jättebra. Men vi vill ju gärna ha någonting som liknar. Ska vi se ifall Jakob kan visa skärmbilden. Detta skulle vi väldigt gärna vilja ha. Vi skulle vilja ha en vy där vi ser vad det är som händer. Vad är statusen på allting? Vi kan ju, om vi är borta och fikar och det har kommit 14 meddelanden i vår Slack-kanal, så det kan vara lite knepigt att få en bra överblick. Så att då har vi ett webbgränssnitt där vi kan se den nuvarande statusen på allting. I sensors fall så medföljer det så att säga som en del i sensorfamiljen en komponent som heter Uchiwa. Men Uchiwa i sig pratar inte med sensor. Utan här kommer det några komponenter emellan för att det här ska vara så modulärt som möjligt. Jag vet, ni har snackat lite microservices och sånt där kanske. Nämnt det, ja. Så det är ju detta tänket. Man ska ju kunna byta ut vilken komponent som helst i det här. Så att sensor skickar all status på allting som händer härifrån till. Skit. Till. Redis. Redis har vi här. Och
Vi har sedan en komponent som kallas för Sensor API. Som pratar med Redis. Det vill säga kollar, vad är statusen på allting nu? Den informationen finns i Redis. Och Uchiwa ligger här och snackar med vårt Sensor API. Det som är fint med detta tänket, det är ju att om vi inte är nöjda med Uchiwa, då kan vi skriva en egen webbkomponent och byta ut den delen. Är vi inte nöjda med att ha Redis här? Nej, det är ju skitdatabas, den vill vi inte ha. Varför man nu skulle tycka det. Men man kanske har krav på sig att nej, vi får inte använda Redis i vår miljö. Vi har bara, vad vet jag, Oracle som databas. Ja, då kan man ju byta ut den här komponenten. Du får göra förändringar på denna sidan och du kommer få göra förändringar på denna sidan. Men du skulle kunna byta ut den här databaskomponenten också. Och vi har ju samma tänk här borta. Vi kan ju byta ut våra handlers. Vi kan lägga egentligen vad vi vill där borta. Skulle kunna koppla det här till en, jag vet inte, en Raspberry Pi som tänder en röd lysdiod varje gång det kommer in ett kritiskt meddelande. Vad vet jag. Du kan göra egentligen vad du vill. Och det är samma sak det här lagret. Det kan vi också byta ut om vi vill. Vi skulle kunna köra Redis där till exempel. Det finns ingen direkt vettig anledning att göra det. Men man skulle kunna göra det. Och samma sak här. Det här API-t. Det är ju inte bara Uchiwa som kan prata med det API-t. Du kan ju i dina egna skript. Jag har gjort så på jobbet till exempel. Vi har en databasserver som vi tar backup på varje natt. Och jag vet att det kommer genereras ett CPU-larm varje natt på den här databasservern för att lasten blir för hög. Så att säga när den här backupen går. För att jag vill att backupen ska bli färdig så fort som möjligt. Själva backupen i sig tar kanske en 20 minuter. Sen ska det här packas. Då använder jag en programvara som heter PIGS. Som är egentligen parallell GZIP. En parallell zippning. Så den nyttjar ju alla CPU-kärnorna max för att packa den här filen som är... Ja, i packat format är den ungefär 200 gig. Och det tar ju en liten stund att packa ner den här filen. Det tar ju... Jag kommer inte ihåg hur lång tid det tar. Men säg att det också tar 20 minuter. Jag vet inte. Och under tiden som det här sker så vill jag ju inte få någon alarm på det. Så då skickar jag till Sensor API ifrån det här skriptet. Stäng av CPU-larmen för den här databasservern. Stänger den av dem. Lägger dem i så kallat silence mode. Vi kommer kika på det sen. Och sen när skriptet har kört färdigt så plockar den bort den silencen. Och då vet jag att under tiden som det här skriptet går så kommer jag inte få larm. Det vill säga när jag vaknar på morgonen så har jag inte 20 larm från den här databasservern. Att, jag har så himla mycket att göra. Hjälp mig. Då får jag inte de larmen. Utan då är de tystade. Vilket är precis det jag ville ha. Du kan ju även, om du vill ha ett annat, alltså du kanske nyttjar det här Uchiwa som ditt primära interface. Så gör vi också på jobbet där, hos oss då. Att det här är liksom vårt primära interface. Det är där vi från operations går in och kikar om vi vill se vad det är för status på saker och ting. Men våra supportkillar, de vill ha vissa av de här bitarna. Inte allt. 90% av det som är här struntar de i. Men vissa delar vill de ha. Så då har de skrivit en egen supportportal som de kallar det för. Där de plockar de komponenterna, de delarna härifrån som de tycker är intressanta. Så det tar de direkt från API via vanlig HTTP. Och sen visar de det på sin supportportal istället. Det som de är intresserade av. Och som ni anar så är det här alltså inte från jobbet. Utan det här är min sensorinstallation som jag kör hemma. Men principen är ju exakt densamma. Det är samma mjukvara. Det är bara väldigt många färre maskiner i den här. Jag tror det är 4 eller 5 stycken. Så jag tänkte att vi börjar från början. För att kika på det här. Och från början är ju en klient. Ska vi se om vi har någon klient här någonstans. Den här kan vi
Skit, var inte det jag skulle göra. Där skulle vi vara. Så. Här har vi en klient. Det är min... Om jag skriver rätt också. Det är min Raspberry Pi som jag har hemma. Som jag använder för att styra mina lampor och annat spännande. Den här kör en sensorklient. Sensorklienten är egentligen exakt samma mjukvara som sensorservern. Det är liksom samma sak. Det är skrivet i Ruby. Inga konstigheter alls egentligen. Och här är då den informationen som jag har lagt in. Jag har en klientkonfiguration där jag har ställt in så här heter jag och jag har de här inställningarna. Sen har jag även RabbitMQ-konfiguration som säger vad ska jag pusha den här informationen? På vilken server ligger mitt meddelande lager? I det här fallet så har jag bara en server som kör RabbitMQ. Har man en produktionssetup så har man minst 3 stycken som är klustrade. Så att om vi börjar med själva klienten. Allt är i JSON. Vi ställer in namnet, vi ställer in adressen. Sen ställer vi in någonting som kallas för subscriptions. Det här kan man använda. Jag har valt att använda det. Och det är helt enkelt, istället för att du ska konfa de här sakerna här. Du ska övervaka CPU, du ska övervaka minne, disk, bla bla bla. Alltingen som alla maskiner egentligen ska ha, eller väldigt många i alla fall. Istället för att göra de inställningarna där och där och där och där och där på alla dina maskiner. Så definierar du en subscription uppe på serverlagret. Den här prenumeration blir det väl helt enkelt på svenska. Den pushar sensorservern ner till RabbitMQ-lagret. Och sen kommer varje klient kolla, finns den här, i det här fallet Linux STD, och det är inte sexually transmitted disease, utan det är standard. Det var en lite olycklig förkortning där. Linux standard, det är det här vanliga CPU, minnedisk och så vidare. Som jag har pushat ner hit ifrån min sensorserver. Så att istället för att behöva göra de här, säg, mellan 5 och 10 olika konfigurationer på varenda maskin. Så skriver jag bara på det här sättet. Sen ser jag till att de skripten bara finns installerade istället. Så att ifall jag lägger till en ny sån här. Ja, jag kanske vill ändra. Från att det är 80% som är gränsen för CPU-varning så är det 85%. Men då ändrar jag det på sensorservern. Och sen kommer det liksom sprida sig ner till alla klienterna. Istället för att jag ska gå in på varenda klient och göra detta. Resten är bara standardinställningar. En intern socket så att du kan ha skript på din lokala maskin som pratar med sensorklienten via HTTP. Och sen har jag även ställt in vilka handlers den använder och det är bara standard. Jag har en handler som heter default i detta läget. Och den som heter Red Act där, det har jag faktiskt, det kommer inte jag ihåg vad det är för någonting. Jag tror aldrig jag har använt den. Och i sista, nu kommer ni få se mitt RabbitMQ-lösenord här. Så det kan ni skriva ner. RabbitMQ ligger på en maskin i detta fallet. Den kör mot en port. Samma sak där. Det här är på mitt hemmanät. Kör du det här i produktion så väljer du med allra största sannolikhet att köra det här via TLS istället. Så att du har kryptering på den här informationen som går fram och tillbaka. Jag struntade i det. För att ja, jag kan ju sitta hemma och avlyssna mig själv, men det är skitsamma. Men kör du med TLS så behöver du aldrig tänka på att om du kanske kör mot ett remote datacenter någonstans så behöver du aldrig tänka på att det här måste vara över VPN till exempel. Utan då är det krypterat, så då kan du skicka den här informationen hur du vill egentligen. Fråga. Ja. Kan man köra med något tokenbaserat istället för att använda lösenord? Gick den informationen ut här, det du frågade? Nej, det kanske behöver repetera. Ja, om man kan använda något token istället för lösenord. Vet ej, jag har aldrig gjort det. Kanske. Jag tänkte, det där behöver du lägga in på varje klient. Detta måste jag lägga in på varje klient, ja.
Vill jag vara lite så här extra duktig så skulle jag kunna skapa en användare för varje server med unikt användarnamn lösenord. Blir ganska jobbigt efter ett tag. Kör man med någon form av configuration management för att pusha ut den här informationen så löser det sig mer eller mindre automatiskt. Det snackade jag ju lite om sist jag var här. Så kör man Puppet eller Chef eller Ansible eller någonting sånt där så kommer ju den här informationen tryckas ut automatiskt. Nu tappade jag tråden lite. Var var vi? Jo, RabbitMQ. Så nu har vi egentligen konfigurerat vår klient. Vi har ställt in att den ska prata med RabbitMQ. Det som kallas vhost, det är bara ett så att säga internnamn på den kön som vi avser att använda så att säga RabbitMQ. Vi skulle kunna ha 14 olika köer där. En heter Sensu, en heter Test, en heter Hacon Bacon. Vi kan ha flera stycken där helt enkelt. Sen har vi användarnamn lösenord och vi har Heartbeat. Heartbeat kommer då skickas var 30 sekund upp hit där den säger jag lever. Sensusövern. Om den inte hittar heartbeat från maskinen på 2 minuter så kommer den skicka ut en varning. Får den inget heartbeat från maskinen på 3 minuter så kommer den skicka ut en critical. Då kommer den anse som att den är nere. Prefetch betyder någonting. Det får ni läsa på till nästa gång. Kommer jag inte ihåg. Men nu har vi i alla fall konfigurerat själva klientdelen. Jag kommer inte gå in på hur vi konfigurerar RabbitMQ-tjänsten om det inte är någonting som vi hinner kika på i slutet. Det är liksom lite det minst intressanta här, för det finns väldigt bra guider på hur man gör det. Och det är ganska enkelt. Så att nästa steg blir ju att kika på vår sensorserver istället. Den har vi här. Den kallas för Monitor 01. Här ska vi se, vi går in i conf.d. Är det för liten text? Kan jag göra en större förresten? Kan jag göra sådär kanske. Så. Här har vi lite mer konfiguration. Vi kan börja med RabbitMQ. Vi har samma information där. Det vill säga, vår kära sensorserver måste också prata med Rabbit. Så att den är konfigurerad på exakt samma sätt. Den måste ju även snacka med Redis här ute för att kunna snacka med API sen. Så att den pratar med Redis. Samma sak här. Redis kan man lösenordsskydda. Jag har inte gjort det eftersom att den enda maskinen egentligen som eller den enda som kan prata med Redis det är liksom på localhost. Den lyssnar bara på localhost. För att både sensor Redis och API körs på samma maskin i detta fallet. Så att jag har bara struntat i det. Sen har vi API längst ut till höger här på tavlan. API lyssnar på port 4567 som standard. Och i dagsläget i den här setupen så är det bara Uchiwa som pratar med API egentligen. Så. Sen har vi några saker till. Dels har vi en klientkonfiguration. Den kan vi också kika på. Den ska se exakt likadan ut som på de andra. För att även om det här är en sensorserver så är det även en sensorklient. Vi vill göra övervakning på den här maskinen, Monitor 01 också. Sen under våra checkar så har vi alla de checkarna som vi är intresserade av. Och vi kan kika på den första som heter cpu.json. Den innehåller ett kommando som vi ska köra. I det här fallet så är det en check som är skriven i Ruby som är liksom tillhör sensu så att säga. Den ska köras var 60 sekund. Occurrences, det betyder hur många gånger måste den här fejla innan vi larmar. Och för att vi inte ska få larm på CPU-spikar så har jag satt den till 30 minuter. Alltså det här värdet 60 gånger 30.
Det vill säga i det här fallet då 30 minuter. Sen har jag lagt på en subscribers på detta, Linux STD. Det vill säga den här checken kommer att skickas ner här till RabbitMQ-lagret som en subscription. Och standalone är satt till false. Det måste man göra på allting som egentligen är en subscription check. Kikar vi på den andra då, load till exempel, så ser precis likadan ut. Fast istället för 30 occurrences så har vi 3. Så i det här fallet, om loaden blir för hög, så kommer det bara behövas 3 minuter innan den larmar. Det här är också en subscription check. Och den är inte standalone. Och fortsätter vi kika på alla dessa så kommer ni se att alla ser ut på det här sättet. Vi kan faktiskt testa att köra den här. Så ser vi vad som händer. Vi ser här att vi får ut... Ja, nu syns inte riktigt allting. Så jag kan fixa det. Det syns ut, okej. Okay. Ja, i alla fall. Det står där, check load okej, okay. Load average. 1 minut, 5 minuters och 15 minuters. Så är det väldigt låg load på den här maskinen. Men ni kommer ihåg att jag sa att det skickas med ett värde. 0, 1, 2 eller 3. Vad syns då detta värdet? Det här är exit-värdet ifrån processen. Jag vet, har ni snackat om det i någon Linux? Nej. Nej. Ja, man kan göra så här att man gör så. Echo dollartecken frågetecken. Dollartecken innebär att det är en systemvariabel i detta fallet. Och systemvariabeln frågetecken. Nu ser ju inte ni detta. Det är ju skitdumt. Ska se om jag kan... om jag så då. Där. Systemvariabeln frågetecken innehåller alltid exit-värdet från den senast körda processen. I det här fallet vårt check load-skript. Och i detta fallet så ger det då en nolla. Det vill säga okej. Okay. Ska se ifall vi gör... Se om vi kan göra så här då. Om vi kör den. Jag undrar om vi kan... kan köra en warning. 0,000. Den är över 0. Så blir det en varning. Herre jösses. Nu blev loaden alldeles för hög. Så då fick vi en varning. Och då kommer vi se att... vårt exit-värde har förändrats från en nolla till en etta. Och hade vi då kört critical så hade det blivit en tvåa. Och så vidare och så vidare. Så att det här skickas alltså med upp till RabbitMQ-lagret. Jag vet inte om ni anade det. Men vi hade lite andra speciella typer av checkar här. De som börjar på metrics. Metrics är en annan typ av check. Eller hanteras exakt likadant av sensor. Men... jag gör lite annat fuffens med den här checken. För att den här används för att grafa. Istället för att egentligen skicka, är det här bra eller dåligt? Så att vad vi än skickar med här så kommer den alltid ha värdet 0. Det vill säga okej. Den kommer hanteras av en annan handler än default handler. Och default handlern i mitt fall är ingen handler alls. Det vill säga kommer det ett larm så skickar jag inte ut några mejl eller någonting sådant. Men det kan vi kika på sen. Och vi hinner. Se om vi kan skriva en sån liten handler. I alla fall. Det här körs en gång var 60 sekund. Det här är också en subscription check. Den är inte standalone. Och handlern i det här fallet är Graphite. Graphite är en databas kan man säga. För att lagra metrics. Och kör vi den här. Och det här sista som den skriver här efter, det är egentligen bara hur jag vill att outputen ska se ut. Så att jag vill att den ska skriva, i det här fallet då, sensor.hostname-s, det vill säga hostname short, utan hela domännamnet med. .metrics_cpu.metric-typ. Och sen skriver den ut procenten och sen skriver den ut tiden i epokformat. Alla känner ni till epokformatet? Det är antalet sekunder sedan första 1970 eller vad det var.
Så att det skickar den med. Och det här kan vi sedan använda för att grafa den här informationen. För skickas det här med en gång, skickas det här ut en gång var 16 sekund, så kommer vi få liksom en gång i minuten exakt hur mycket CPU som används. Och då måste vi ha en handler för detta. Kan vi rita dit den här? Den här handlern heter Graphite. Och den här handlern funkar lite annorlunda mot de som används för att skicka larm. Ska se, vi har våra handlers här. Då har vi en som heter Graphite. Den har inget kommando den här, utan det här är en TCP-typs handler istället. Det vill säga, det som den får in ska den skicka via en TCP-socket någonstans. I det här fallet så skickar den till localhost på port 2003. Det är standardporten för Graphite. Så att det, den informationen som den får in, skickar den, och det här betyder oförändrat. En mutator är någonting som du använder för att liksom förändra informationen. Den här måste man lägga till, annars blir outputen lite knasig, så då funkar det inte. Lärde jag mig efter mycket slit i håret. Så att det som händer, och den kommer, den här handlern tar hand om alla olika severities. Som standard ska det bara bli okej, men skulle det råka vara någon av de andra, någon som har skrivit fel någonstans, så kommer den acceptera även det. Så nu har vi egentligen fått till hela kedjan här. Det kommer metrics ner från vår klient, de hamnar i RabbitMQ. RabbitMQ kommer, de kommer konsumeras från RabbitMQ upp till sensor. Sensor kommer titta på det här och säga, aha, nej, men det här är en metric. Det står att den ska ut till handlen Graphite. Då drar den informationen dit. Graphite i sin tur skickar det här vidare till port 2003 på den lokala maskinen. Och där måste vi ha ännu en programvara som tar emot den här informationen. Den här programvaran heter Graphite. Nu är det så att Graphite i sig är lite sådär. Det finns nyare och bättre alternativ till Graphite. Och jag kör en sådan som heter InfluxDB. Men Influx snackar Graphites språk. Så att jag har öppnat en Graphite-input på Influx. Så du kan skicka in Graphite-formaterad data på den porten. Och så fattar Influx det. Så det är liksom nästa steg då. Och nu ska vi se. Där har vi den konfigurationen. Det blir väldigt mycket konfigurationer nu. Jag inser detta. Ska jag se. Det är okej. Som standard så lyssnar Influx på HTTP. Det vill säga man kan skicka in data med curl typ. Det tänkte jag också visa lite senare hur man gör det. Ska se. Här har vi Graphite. Och Graphite och InfluxDB pratar ganska så att säga fundamentalt olika språk. Alltså de lagrar datan väldigt olika. Så för att det här ska funka så måste jag ha en template. Det ser vi här. Templates. Och det handlar helt enkelt om informationen som vi får ifrån sensor i det här Graphite-formatet. Den var ju bara liksom server, punkt, det här, punkt, det här, punkt, det här, punkt, det här, punkt. Och sen space, värde, space, tid. Så jobbar inte Influx. Influx jobbar mer som en traditionell databas. Du har liksom där select chauffräs från chauffräs where och så vidare. Mer som SQL-kommando liksom. Så det jag gör då egentligen, det är att om vi kikar där under templates, det är att allting som börjar på sensor.någonting. Då säger jag att de två första, det är measurements. Det vill säga sensor och hosten är measurements. Det är bara hur det ska lagras i databasen, så vi kan göra en vettig fråga av det sen. Nästa är en check. Och sen har jag bara data 1, data 2, data 3. För det är lite olika hur de är formaterade. Så jag har bara liksom gasat på där med data upp till data 5. Sen har jag även min transmission känner ni till. Torrent
klient. Den har jag också så att jag plockar statistik ifrån. Den har jag skrivit själv för övrigt, så det tänkte jag använda som lite exempel på hur man kan skapa såna här saker själv. Där har vi measurement.measurement.data, det vill säga transmission.stats.någonting. Det kan vara active torrents, seeding torrents och så vidare. Varje sån är någon form av data som jag då liksom kan grafa på. Ni kommer att se om en liten stund hur det ser ut. Hur ligger vi till tidsmässigt? Jag kör 10 minuter till. Ja. Vad ska vi se? Vad ska vi fortsätta med? Jo, vi fortsätter med Influx så att ni får lite mer kött på benen när det gäller Influx och hur den jobbar. Influx jobbar precis som många andra databaser med såna här vanliga databaser, show databases. Där har vi lite olika databaser. Vi har en som heter Sensu, en som heter Telegraph, en som heter Temperatures och en som heter underscore internal. Underscore internal är bara intern information där liksom Influx själv berättar hur den mår och hur många queries den får och massa sådana där saker. Men vi kan kika på den som heter Sensu. Show measurements kan man skriva då. Då får vi upp de olika measurements, det vill säga där vi skrev measurement.measurement tidigare. Det är den informationen vi får här. Så sensu.graylog01, sensu.monitor01, sensu.py01. Den informationen har liksom bakats ihop till ett measurement. Och det kan man väl säga är som en tabell antar jag. I vanliga databasvärden. Så vi kan köra den här till exempel. Select stjärna from den där. Eller är det så man ska göra? Så var det. Och sen jobbar den lite. Så här skriver man ju oftast inte. Det vill säga select stjärna. För det blir väldigt mycket data. Ja. Nej. Jag undrar om vi inte kan göra limit 10. Jo, titta. SQL Master Deluxe. Jag är i princip databasadmin. Nej. Men i alla fall. Här ser vi de olika. Om det är en tabell, vad blir då detta? Fält i. Kolumner i tabellen, så heter det kanske. Vi har tiden längst ut. Sen har vi checken. Vi har datan och sen kommer den fylla på. Då så hade vi haft en som var liksom nästlad ännu ett steg längre, så hade vi kommit en kolumn här som, eller ett fält. Eller vad sa du att det hette? Kolumn. Som heter data 4 och sen har vi möjligheten data 5 också i det här fallet. Och sen har vi ett värde här. Så att det vi kan göra här nu är att vi skulle kunna säga select data 1 from sen skulle vi kunna säga då where check lika med metrics memory limit 5. Data 1. Va? Select data 1. Ja, vad dum jag är. Nej, funkar inte. Så här, where check är lika med metrics. Jag skriver liksom aldrig det här för hand. Jag bara tänkte att det är kul att visa. Kanske jag ska vara... Slänga på check på selekterna. Nej, det ska man inte behöva göra. Vi skiter i det. From sensor 1.raylog. Ja, det heter ju den. Where check är lika med... Nej, vi skiter i det. Så... Vi visar hur det ser ut i det grafiska verktyget istället. Där saker och ting faktiskt funkar. Det har vi här. Här har vi våra SD-metrics, standard-metrics. Nu blir det inte skitsnyggt för det är lite för låg upplösning på det här. Men, ska se.
Oj. Ni anar att det borde se ut någonting sånt här om man hade haft typ normal upplösning. Men vi får köra på det här sättet nu. Så att det jag har gjort här egentligen, det är att jag har skapat ett antal olika såna här grafer egentligen. En för CPU, en för disk, en för disk IO, en för network IO och en för load. Så vi kan checka. Och för att kunna välja på ett smidigt sätt vilken jag vill titta på. Här kan jag då byta mellan de olika maskinerna. Ja, den där inte, den funkar inte. Den ska vi få igång strax, tänkte jag. Så ser vi här att ja, nej, men det ser ju bra ut. Och då har jag använt mig av någonting som kallas templating. Som bara är liksom skapa den här listan med de olika maskinerna. Och kikar vi på en sån här, vi kan ta CPU till exempel. Så ser den ut på det här sättet. Select. Kan jag så här till och med. Select mean value from. Och det där är då värdet i den där uppe. Select mean value from sensor client where check är lika med matrix CPU and data är lika med guest and data 1 and time filter, och det lägger den på själv då, det är vad jag har valt här uppe de senaste 6 timmarna. Så att här skulle jag kunna välja, jag vill ha senaste 30 minuterna, eller jag skulle kunna säga jag vill ha en vecka eller vad det nu kan vara. Så plockar den ut det. Så det är liksom själva grunden i hur det här med metrics fungerar. Om man bara fyller på med mer och mer och mer data. Till slut kommer vi få ett problem. Det kommer bli så sjukt mycket data. Ett av våra graphite-system på jobbet. Alltså det är bara sån här data. Det är väl över 250 gig. Med bara liksom text. Det är liksom bara, det bara mosar på. Och det är inte bara den här, alltså där grafar vi betyder mer än detta. För där grafar vi all vår trafik till exempel. Från alla våra kunder och sådär. Jag har ju en till sån här som egentligen gör samma sak. Det här är egentligen typ samma data, men istället för att det här har gått via sensor och ut via graphite-handlern så använder jag en programvara här som heter Telegraph, som är en del av InfluxDB-familjen egentligen. Så att här grafar jag bara. Nu kör jag den här mjukvaran och säger här är min InfluxDB-server, skicka allting dit. Och sen går det inte via det här systemet utan då går det liksom vid sidan om direkt in till Influx. Fördelen med det, du lägger inte alls samma last på det här systemet. För du behöver inte skicka med all din time series data. Alltså allt det du vill grafa behöver du inte skicka med där. Utan du kanske skickar vissa saker via sensor och Rabbit och hela den kedjan. Men de här standardprylarna som CPU, minne, disk och så vidare. Det är inte säkert du behöver ta det via det systemet. Utan då kan du bara köra larmen via det här systemet med grafningen vid sidan av så att säga för att minska lasten på den här meddelande kön till exempel. Men principen här, det är egentligen precis densamma. Några frågor så här långt. Det är glasklart. John? Nej, jag bara funderar på, nu är det ju hårdvara så här. Alltså, är det vanligt att man kopplar på även data kring mjukvara? Oh ja. Och det kör man i samma system? Yes. Jag har ju egentligen bara en mjukvara här. Och det är ju den här. Transmission. Men det är ju typiskt exempel på hur man kan koppla in mjukvara i detta. Och då är det, alltså då,
får man liksom koda ihop någonting i programvaran som skickar den datorn? Ja, det finns lite olika sätt att lösa det här på. Antingen kodar du ihop någonting i mjukvaran, att mjukvaran snackar liksom Graphite-språk eller InfluxDB-språk eller någonting sånt. Eller så har du skript som du kör via Sensu som plockar ut den här datan. Du kanske, vad vet jag, antingen kanske du har allting tillgängligt via ett API. Sen har du skript som plockar ut den här datan och skjuter in det i Sensu. Eller skjuter det direkt till Influx eller någonting annat. Så det beror lite på vilken approach man väljer, så att säga. Men jag kan ju tänka mig att liksom du får något ohanterat exception eller någonting. Mm. Ja, det, precis, det kan man göra. Eller kan man bara logga det. Ja. Men det kommer vi till sen. Hur har vi där? Ja, men jag tänker, oj, nu blev det hög belastning på CPU här. Ja. Alltså, då vill man ju... Och man vill ju ofta veta vad som är... Ja, precis. Absolut. Absolut. Sen har vi ett exempel till på... Ops, inte den. Den... custom-grejer som man kan göra. Jag är, precis som Jakob, fast inte riktigt lika hardcore som Jakob, så gillar ju jag typ hemautomation och liksom övervaka hemmiljön, temperatur, luftfuktighet, såna här saker. Och där har jag skrivit ihop lite skript som skjuter in den här informationen så jag kan grafa den. I det här fallet så gäller det temperaturer och luftfuktighet. Och det kan vi väl ta som ett bra exempel innan vi tar en kort rast. Ja, det här körs på min Raspberry Pi. Så att här har vi ett väldigt enkelt skript. Vi kan väl börja från början. Vi tittar inte på det. Lat som jag är. Så skickar jag in det här var 50 minut via Kron och då kör jag det här skriptet som jag visade alldeles nyligen. Send temp to influx. Det här är ju sånt fulhack så jag skäms lite, men ni får kika här vad den gör. Nu ska vi se. Lite. Här kan det vara en fördel om man faktiskt ser all koden. Ja, programmering är inte det jag oftast pysslar med och det syns. Men det jag gör i alla fall är att jag, det här är ju skrivet i Bash såklart, det enda rätta, som alla vet. Först så egentligen nollar jag en fil som heter tempdata.txt. Sen kör jag en curl här mot min OV-server som det kallas för, det är en OneWire-server. Och den här använder sig av XML, så jag får ut en XML-fil egentligen. Men jag orkar ju inte parsa XML:en. Det är ju skitjobbigt. Så att, jag gör ju det här med lite grepp och lite åk och lite fulhack här borta. Så att jag greppar ut alla rader där det står centi. Det betyder... jag tror det står centigrade på dem egentligen eller något sånt där. Och sen... det här är ju helt enkelt bara för att få informationen som står innanför XML-taggarna. Som jag fular mig lite här. Jag vet inte om ni har kikat på åk någonting. Nej. Det här är väldigt enkelt. Det här betyder, vad ska vi använda som delimiter? I det här fallet så är det en tagg som ja, liksom mindre än whatever. Det tecknet. Då kommer den alltså på det här tecknet, på den raden. Så delar den upp den här raden i kolumner kan man säga. Baserat på den här. Så har vi två sådana tecken så kommer det bli tre stycken. Första, andra, tredje. De som avdelar. I det här fallet så printar jag ut nummer två utav dem. Sen skickar jag det vidare till åk en gång till. Där jag tar bort den sista sån. Och sen printar jag ut den första. Då kommer jag få ut gradantalet bara i siffror så att säga. Det är inte snyggt, men det funkar. Sen kör jag detta då, echo, temp, komma, origin är lika med probe, dollartecken x. Det x:et får jag där uppifrån, den variabeln. Så att i det första fallet så kommer det stå probe 1. Value är lika med temperaturen, som är, alltså allt det som hamnar här. Första gången den hittar det här så petar den in det i variabeln här.
i forsatsen och sen printar den ut det här och sen skriver den ut det till tempdata.txt. Sen tröskar den igenom alla de olika, det kommer vara 4 stycken här. Så den kör igenom dem och ökar på probe-värdet en gång så att jag får probe 1, probe 2, probe 3 och probe 4. Sen gör jag en likadan här, fast den där plockar jag ut luftfuktigheten. Och luftfuktigheten är inte ansluten via den här OV-servern, utan den ansluter med en USB-sticka istället. Så att då har jag kört OneWire-filsystemet, OVFS, där det helt enkelt bara, det finns en, liksom en fil på filsystemet som jag bara kikar i. Och så skriver jag ut det till tempdata. Och sen kommer jag att köra en post till Influx där jag skriver till databasen temperatures och datan i binärformat finns i den filen. Säkerhet. Sånt pysslar inte jag med i mitt hemmanät. Och detta då resulterar i den informationen som vi ser här. Så att vi ser temperaturen ute senaste 24 timmarna på balkongen, inne och i mitt lilla serverskåp. Vad varmt här. Nej, måste... Klockan 12? Nej, klockan 4. Det var nog någon av katterna som la sig på luftinsuget. Mycket oklart. Det roliga här också, för övrigt. Den här luftfuktighetssensorn sitter precis utanför badrummet hemma. Så att jag ser när min flickvän duschar. För då går luftfuktigheten upp. Det är roligt. Ja. Jag vet inte vad som händer där egentligen. Ja, men det går, du ökar ju långsamt medan du duschar. Ja, men här klockan... Allt det här är ju i och för sig nej, det är det inte. Det är inte ute i sig. Vad händer klockan 17:10? Vi började laga mat. Koka vatten. Då gick den upp. Så det är skojigt. Och där har jag nog säkert någon veckas historisk data nu. För det var inte så länge sedan jag fixade ihop det här systemet. Jag brukade köra det här tidigare via ett annat system. Som heter Sabix. Som egentligen gör samma sak som allt det här. Men det är inte så att säga modulärt. Det inte, bygger inte på det här microservices-tänket. Utan där har du... Sabix-klient, Sabix-servern, MySQL-databas. Det är det du har. Och sen kör du liksom. Så du kan inte byta ut olika komponenter. Du gick ju direkt till Influx-databasen. Ja, via HTTP-API som den har. Hade man kunnat gå via RabbitMQ egentligen här med? Du hade kunnat gå på precis samma sätt. Jag hade kunnat skicka den här informationen. Om vi hade velat göra det här riktigt omständigt. Så hade jag ju, eftersom att varje klient... lyssna på port 3030 lokalt på 127.0.1 localhost, så hade jag kunnat skicka den här informationen till, jag kunde inte göra det ännu mer omständigt, jag hade kunnat göra en check, ett skript här, som kör och hämtar den här informationen från den här filen som genereras var 50 minut och skicka den i liksom graphite-format hela vägen upp hit och in i Influx. Det hade jag kunnat göra. Men det var lite baktanke också, eftersom att jag visste att jag skulle hit. Så vill jag ju visa lite olika sätt som man kan skicka in datan. Jag vet inte hur långa rester ni brukar ta. Hur mycket mer har du sett? Jag skulle kunna prata 3 timmar till minst. Det blir bara 5 minuter. Ja, det blir bra. Yes, det blir jättebra.
Så, välkomna tillbaks. Den andra halvan tänkte jag skulle handla om, det här är också en typ av övervakning. Fast här övervakar vi egentligen inte klienter eller så att säga någonting sådant, utan här kikar vi på loggar istället. Det är väldigt vanligt att programvaror som man köper, till exempel, nu kommer jag inte på någonting, men någon mjukvara som man har köpt in. Det enda den mjukvaran egentligen gör är att den spottar ur sig loggar. Det här gick fel. Kolla på det här är ett problem, vad det nu kan vara. Men det är inte jättevanligt att den har inbyggt stöd för Graphite och Sensu och InfluxDB och hej och hå. Utan antingen får man göra det där själv eller får man börja analysera loggarna från den här. Och det är, man vill oftast analysera loggarna även om man har de andra bitarna. Och den mjukvaran som jag tänkte vi skulle kika på, som jag nämnde sist jag var här också om jag inte minns helt fel. Den heter Graylog. Och det är en av mina, ska vi säga, favoritprogramvaror, open source-projekt. Mycket trevligt. Startades i Hamburg tror jag för ett antal år sedan. Bra på alla sätt, snabbt, välskrivet och väldigt trevliga utvecklare, trevligt community. Så att har man några problem så är det inga problem att få hjälp från dem. I alla fall den erfarenheten jag har sett. Om vi börjar med lite snabbt vad det är för arkitektur som gäller när vi kör Sensu. Förlåt, inte Sensu, Graylog. Det är att man har en Graylog-server, kanske till och med två kan vara lämpligt. Och även lämpligt är att ha en lastbalanserare om man har lite mer trafik. Så att alla loggarna skickas in till lastbalanseraren och kommer sen ta som hand en av våra Graylog-server. För att sen lagra loggdatan så har vi en mjukvara som heter Elasticsearch. Oops. Elasticsearch. I då ett klustrat format lagrar alla våra loggar. Sen har Graylog även MongoDB för att lagra typ användare, sådana enkla saker, liksom konfigurationen ligger i MongoDB. Så att det där är en väldigt enkel bild över hur det ser ut. Jag har ett sådant system här, inte lika fräckt som det här. Jag har en Graylog-server och jag har en Elasticsearch-nod under och jag har en MongoDB-nod. Kör man i en produktionsmiljö så ser det mer ut på det här sättet, eller kanske ännu större med ännu fler noder. Och i mitt system just, det här är hemmasystemet återigen. I mitt system just nu hemma så har jag, ska vi se, nästan 300 000 loggmeddelanden på 2 dagar ungefär. Jag gillar att logga saker. I det här fallet så loggar jag alla mina brandvägsloggar. Så att det blir väldigt mycket blockeringar och sånt därifrån. Och just därför att vi har ganska mycket loggar så är det ganska tacksamt att visa för er. Vi har ganska mycket rådata att jobba med. Jag kan säga det att om, här är då ungefär 300 000 loggar på 2 dagar. Ska vi se om jag kommer ihåg hur mycket vi har på jobbet. Nej. Men det är många miljoner per dag i alla fall. Och de här loggarna lagras i någonting som kallas för index. Det vill säga när det blir 20 miljoner loggmeddelanden så kommer det här indexet att stängas och läggas sökbart, men du kommer inte kunna skriva till det mer. Sen när du har 20 sådana index och ska påbörja det 21, så plockar den bort det sista och påbörjar ett nytt. Så att du får en rotation på loggarna hela tiden. Du kan välja om du vill ha den här rotationen på antalet loggar eller om du vill ha det över tid eller någonting annat. Just nu har jag det inställt på 20 miljoner loggar
är gånger 20. När jag har fått så många loggar så gör den en delete på det. Och ju mer tid du har, ju mer loggar du har, desto fler servrar vill du ha här nere i Elasticsearch-noder. För att de här jobbar parallellt hela tiden. Så att har du väldigt mycket data att tröska igenom så att säga, så tjänar du på att ha fler noder här nere. För då kan de jobba parallellt med din query. Så om vi kikar på inkommande data så har jag två stycken inputs. Och det är syslog-inputs, vanliga systemloggen som används i alla Linux-system. Och Unix-system för den delen. Jag har en input för UDP och en för TCP. Och sen har jag helt enkelt ställt in mina maskiner hemma att skicka alla dina loggar till den här maskinen på den här porten. Ingen kryptering här heller, men det kan man ha om man vill. Så gör vi en väldigt enkel sökning här. Det vill säga vi söker efter allt de senaste 5 minuterna. Så ser vi att vi har här uppe 382 loggar som den hittade på 7 millisekunder som den har sökt efter i ett index. Och här kan vi då börja liksom raffinera vår sökning lite. Så vi kan säga att sourcen här ska vara firewall 01. Firewall 01.nickevo.net, det är mitt hemnät. Det är för övrigt det vi ser där också. Då kommer vi bara få loggar ifrån den maskinen. Så att 174 stycken utav de 382 bara från min brandvägg. Och här kanske vi vill bara ha från filterloggen, det vill säga själva brandväggsfiltret. Då slänger vi på det, and filterlogg. 69 meddelanden kvar. Och nu börjar det liksom bli hanterbart här, nu kan vi börja kika på den här informationen. Och det vi ser här då, det är att vi har väldigt mycket blockerade paket. IGMP-paket, UDP-paket och säkerligen några TCP-paket också. Och det jag tänkte vi skulle göra här nu, det är att vi skulle försöka se om vi kan göra ett nytt sånt här fält. Får vi kika här ute till vänster. Oops. Så här ser vi de 4 fälten som finns i detta meddelandet. Så kryssar vi detta. Så ser vi här att vi har fält nummer 1, source. Där har vi det som kallas för facility. Där har vi det som kallas för level, nummer 6. Och sen message, det är då det blåa, själva meddelandet som den skickar in. Men många gånger så är man ju intresserad av en del av det här meddelandet. I vårt fall kanske vi är intresserade av, ja det här är en blockering ser vi. Det är på TCP-nivå och här ser vi käll-IP till exempel, eller vad det nu kan vara. Där. Hade det inte varit väldigt bra om vi kunde göra en ny sån här, ett nytt sånt här fält utav en av de här delarna i meddelandet för på så sätt kunna se kanske vilket som är det mest frekvent förekommande IP för blockeringar. Det hade varit himla smidigt så vi kan se, okej, okay, så här många blockeringar görs av brandväggen på här 5 minuter och 74% utav dem kommer från det IP:et. Jag undrar vad det är för någon rysshackare eller vad det nu kan vara för någonting. Och det kan man göra. Och det lägger man på inputen i det här fallet. Om vi klickar på ett sånt här meddelande så ser vi att de här meddelandena kommer in via syslog UDP-inputen. Så då måste vi gå in på den inputen, syslog UDP, och här ska vi skapa det som kallas för en extractor. Det vill säga att vi ska extrahera någonting ur själva meddelandet och lägga det i en egen sån här, ett eget sånt här fält. Och det finns inga extractors, så vi ska skapa en. Prova att ladda ett meddelande. Ja, det där ser väl ut att vara någonting som vi kan börja jobba med. Det är ju den typen av meddelanden vi vill ha, det vill säga en blockering. Och då säger vi här, vad vill vi ha för någon typ av extractor? Ska vi bara kopiera det här? Ska vi använda någonting som kallas för grok pattern kanske? JSON?
regex, splitten index, substring. Eftersom att vi är hardcore så måste vi använda regex. Jag är inte jätteduktig på regex, så ni får hjälpa mig. Nej. Okej. Det första vi, ja, den ska ju börja med någonting. Det är ju ganska där ser ni någonting som jag har gjort på jobbet som jag skäms lite för. Filterlogg någonting ska vi ha. Sen säger vi att det ska stå block i den. Block. Ska man sen. Oops. Sen kan det väl stå lite vad som helst. Och sen. Aj, jag kommer inte ihåg det här. Hur gör man? John, du som kan det här. Jag hatar det. Du vill skjuta IP. Ja, vill och vill, men ja. Ja, precis. Det är ju det där jag vill ha ut. Men jag undrar om vi... ja, det tror jag. Ska jag se, hur kan vi enklast... Jag tror inte det är samma. Jag undrar om vi kan göra så här då. Komma 78, komma... Vi ska se vad vi får ut för någonting utav det här. Okej, där fick vi lite för mycket information. Vi sätter ett komma där med. Skit. Ja. Ja, men ta ett komma till efter den. Ja, där. Nej. Ja, men det måste vi kunna lösa på något bra sätt. Vi skulle ju kunna, precis, det finns regex IP. Det finns ju sådana som man kan säga där. Java. Jag har skrivit i Java, ska vi se. Tror den här funkar? Mycket, mycket, mycket otroligt. Det här skulle funka. Det är värt ett försök. Det blir bara skit. Ska se. Mykong, han vet vad han pratar om. Nej, mycket, mycket tveksam. Nej, vi skiter i det. Måste gå och göra det här på något betydligt mer dumt sätt än detta. Du menar att vi skulle kunna göra typ... Ja, jag känner ju att jag nyttjar ju kraften hos reguljära uttryck på helt rätt sätt. Vi skiter i det. Store as field source. Nej, vi kan till och med firewall source IP. Firewall source IP. Så då skapar vi oss en extractor där. Och så söker vi igen. Och så hoppas vi att det är utsäkt att det här fungerar överhuvudtaget. Nu gäller det att det kommer in några sådana, för den gör ju inte det här så att säga retroaktivt på gamla meddelanden, utan det är bara de nya som kommer in. Kom igen nu. Är det ingen som ger sig på min brandvägg just nu? Block. Ja. Nej, du vet, det funkar inte, för det är så kan man inte göra. Vad säger ni? Ska vi prova något annat då? Än just det. Vi kanske kan ta... Den här kan vi ta. Den här kan vi ta. Här ska vi... Nej, det var dåligt. Mm. Ja, det kan vi göra. Det kan vi göra. Vi skiter i IP:et. Ja.
vi gör det istället, så behöver vi inte hålla på. Så, där kör vi allting som är block. Ja, det är nog ingen firewall block. Och vad ska vi skriva då? Fast det är inte riktigt... Då vill vi ju kunna skriva in yes eller no eller 0 eller 1 eller något sånt där. Då får vi nog göra en annan typ av sådana här. Ska se. Det här har jag aldrig gjort innan, så det är lite spännande. Vi har en ny extractor istället. Det där ser bra ut. Och vi vill göra en... Men vi kan göra så här istället. Vi tar den som vi hade innan. Men istället för att säga att vi ska ha IP, så säger vi att vi ska ha load another message. Det här var ju inte jättesmidigt. Det här är typ det osmidigaste när man håller på med de här. Att den gillar att byta meddelanden som man jobbar med. Ska se. Edit på den. Load another. Det där message idet från det där indexet. Underscore. Sen säger vi att vi ska ha det. Och sen säger vi att vi ska ha så här. Filterlog, bla bla bla. Vad som helst. Och sen säger vi att vi ska ha komma, komma, match, komma, block. Där får vi ut vilket nätverkskort detta är. Det kan ju vara vettigt. Firewall, block, nick. Så. Jaha, nu funkar ju den där bara för det. Någonstans. Kolla. Quick values. Ja, titta. Den funkade den också. Fast nu har jag ju förstört den. Men där ser ni vilka IP:n den i det här fallet då hittade som den blockerade från. Och då borde ju snart den här med vilka nätverkskort det är. Där kom den. Kan vi göra samma sak där. Quick values. I det här fallet så kommer allting kommer vara på EM1. Det är det som är mot internet. Den blockar ju ingenting internt i mitt nät. Även om jag har ett antal olika nät som... Så går det ingen sån trafik. Några frågor kring logghantering. Förutom att varför jag inte har lärt mig reguljära uttryck. Så kan man ifrån loggarna. Man vill ju kanske få in när man analyserar, få tillbaka det in till sensor kanske. Det skulle man kunna. Det skulle man kunna. När någonting inträffar i loggen. För ja. Många applikationer som du säger, de loggar ju information om sin status i loggpinnarna. Så när man då hittar någonting där. Vi skulle kunna göra så här till exempel. Vi kör firewall 01.nickibo.net igen. Och sen säger vi and block. Kan vi göra så? Ja. Då får vi in allting här som den har blockat. Här får vi ett histogram på det. Då skulle vi kunna lägga till det här till blocked packets. Och jag har skapat någonting som kallas för en dashboard till att börja med. Som heter test. Den är himla tjusig om man vill ha upp den här informationen på någon informationsskärm eller något sånt där. Vi kör det på jobbet då, så att man hela tiden ser vad det är som händer. Men, som Jakob sa, om man vill ha ett larm, hur gör man då? Och då måste man skapa någonting som kallas för en stream. Vi kan firewall blocked IPs.
det. Och då måste vi ha några regler på den här. Vi säger att allting ska komma in via den och som matchar en regel. I det här fallet. Regular expression. Messagefältet. Och värdet här ska vara blocked. Det här är ju inte snyggt alls, men det gör ingenting. Så att allting som innehåller blocked kommer in här i. Och sen startar vi den streamen. Upp. Det är ett aktivt filter. Det är ett aktivt filter, ja. Precis. Så att förhoppningsvis så kommer vi snart få ett. Någonting som kommer in här. När det då kommer in någonting där. Så kan man köra dels outputs. Då kan man alltså ta den här informationen som kommer in här. Och skicka den vidare någon annanstans. Det kan man göra. Eller kan man göra alerts på det. Så det kan vara message count, field value eller field content value condition. Oftast kanske man vill ha message count. Det vill säga du filtrerar på liksom fatal error. Kommer det någonting som innehåller fatal error så vill du ha ett larm på det. Fatal error in production säger vi. Och då säger du att när det är mer än någon meddelande den senaste minuten, det vill säga är det något meddelande överhuvudtaget, så ska du larma. Sen väntar du i minst 15 minuter så jag inte får ett larm i minuten om det kommer fler. Och sen vill jag ha med de senaste 3 meddelandena i detta. Och jag vill ha en callback via e-mail. Kan även köra via HTTP. Så där skulle du kunna trycka in information i Sensu. Eller du skulle kunna trycka in information i Influx. Eller ja, vad som helst egentligen. Men e-mail kanske är det vanligaste. Så då kan du säga att du vill ha en e-mail callback. Vem det ska komma ifrån. Informationen i den här. Bara. Och vem som ska ha den här. Dels kan du sätta ett username. Så att har du användare i det här systemet. Med mailadresser kopplade till sig. Så kan du bara skriva in användarnamnet. Annars kan du säga liksom. En mailadress också. Nu är inte den här konfigurerad för att kunna skicka mail. Så att jag kan tyvärr inte göra det just nu. Och användarhanteringen i detta. Antingen så kör man. Manuell användarhantering. Det är ju döden. Det är inte roligt alls när du börjar få många användare. Så att man kan även koppla den till LDAP. Typ AD1 till exempel. Eller någonting sånt om man vill. Vilket är vettigt. Och sen kan man gå in här och se ifall det då. När det senaste kom en alert på den här triggern. Ska se ifall det har kommit någonting på vår stream här. Nej, jag har gjort något fel. Nu ska se. Stjärna, blockt, stjärna. Inte helt omöjligt att det skulle funka, men uppenbarligen inte. Kanske ha en input också. Load message. Ja. This message would not be routed. Block ska det ju bara vara. Pinsamt. Yay. Så att nu borde vi få in alla blockerade meddelanden här. Där kom första. Så då skulle man kunna skicka att man får mail varje gång ett paket blir blockerat i brandvägen. Ej att rekommendera, men det hade funkat. Man kan även köra väldigt många fler olika typer av inputs här. Man kan köra... AMQP, det är ungefär som Rabbit, Active MQ. Och det här GELF, det står för Graylog Extended Log Format. Så det är ett sätt att skicka in loggar. Så att skickar du in loggarna från en applikation som du har skrivit själv, använd GELF istället för syslog. För att du kan liksom specificera fält och sånt där. Det är mycket, mycket smartare protokoll. Du kan även skicka lite JSON och du kan skicka plain text och syslog och så vidare. Och det finns även fler inputs att ladda hem från Graylogs hemsida som input
plugins kan man säga. Om vi ska sammanfatta det här nu lite halvsnabbt. Det viktigaste tycker jag är att man får igång den här delen till att börja med. Det vill säga att man faktiskt kan se CPU, minne, disk och sådana saker. Och se till att kunna larma på det. För att jag skulle vilja säga att det vanligaste felet det är att om din applikation går bananas, ja, antingen ser du att den äter väldigt mycket minne eller ser du att den äter väldigt mycket diskutrymme eller väldigt mycket CPU. Så att visst, du får inte liksom den här fin fingertoppskänslan, men du får ändå ett hum om hur dina system mår ifall du bara kör de här standardgrejerna. Kommer väldigt, väldigt långt med det. Och sätta upp larm på det och även få en grafning av det så du kan se historiskt. För du har inte jättemycket nytta av det kanske om du får ett larm och bara, ja, jag kollar på det om 20 minuter. Och nu ringer min kollega, jag måste ta det. Men vi pausar lite. Ja, ska vi se. Ursäkta mig. Som sagt, det här skulle jag väl säga är det viktigaste. Sen är det ju faktiskt så, det har vi ju inte egentligen kikat på här. Men många gånger så kör man ju så att säga standardkomponenter när du bygger en applikation. Du kör kanske Nginx. Du kör kanske MySQL eller Redis eller
någon annan utav de, liksom, de vanliga open source-mjukvarorna som du bygger din applikation kring, så att säga, den plattformen. Och där har du ju plugins för Sensu. Och du har plugins för att kunna grafa. Utan du ska ner på ganska, så att säga, obskyra, speciella prylar för att du inte, så att säga, ska ha någon automatisk möjlighet att kunna övervaka de här sakerna. Sen är det ju alltid lite handpåläggning. Du kanske måste ställa in varning och kritiskt. Vad tycker du är, liksom, vad är ett lämpligt värde för mig? Jag menar, tittar du på en sån sak som systemload? Jag vet inte om ni har pratat om hur det funkar någon gång. Loaden på ett system. Vi ska se, har jag den här någonstans? Nej, jag hade inte. Men jag hade den här. Här har vi det som kallas för load average. Load average, det kan du egentligen inte sätta som ett standardvärde över hela ditt, hela din maskinpark. Har du, utan den beror väldigt, väldigt mycket på hur din maskin liksom är uppbyggd. Så att har du en maskin med en kärna, då är maxbelastningen på den, så att säga, det är 1. Har du ett värde över 1 så har du saker på kö. Saker som inte hinner köras på den här kärnan. Och därmed så liksom, då är servern överbelastad. Då har den för mycket att göra. Har du 2 kärnor däremot, då är maxbelastningen 2. Har du då mer än 2 i last, då hinner inte din server med längre. Har du en server med 4 kärnor, då är, om loaden är över 4, så kan du räkna med att då är systemet ganska hårt belastat. Liksom. Då har du saker som väntar på att få köras hela tiden. Och så vidare och så vidare. Har du, kan vi säga, standard för en maskin idag, 16 kärnor kanske. Ganska sådär, om du inte har någon testmiljö utan någonting som körs i produktion, säg 16 kärnor. Och du har en load på 12,4, då är det inga problem. Men hade du haft det på en maskin med 4 kärnor, då hade det varit riktigt svettigt liksom. Då hade det gått riktigt långsamt. Och det är samma sak idag. Oh, det ligger nog på denna kanske. Nej. Jo, här nere. Disk paging eller swap som man också kallar det för. Det ska du inte ha på en maskin idag. Alltså, om du som oss här, speciellt John, är gammal. Nej, men förr i tiden när du hade din 486 med 4 megabyte RAM, då var det ju inte ovanligt liksom att minnet och slut och den swappade. Du var beredd på det. Men en maskin idag ska inte göra det. Speciellt inte en servermaskin. Då plockar du i mer RAM-minne liksom. Eller felsöker vad som är problemet, ja. Det är nog i sig bästa sättet att börja där. Något annat då som jag har ju pysslat med det här ganska mycket skulle jag vilja påstå. Och när det gäller systemövervakning i allmänhet. Så man får liksom inte gå in och tro att nu har jag satt upp det här. Nu är allt frid och fröjd. Du måste vara inne och kika på de här grejerna. Du måste kolla på dem. Undersöka dem. Känns det här rimligt? Kanske. Antingen kopplar du dit en mjukvara som så att säga pysslar med trendanalyser. Så att ja, men den här maskinen verkar vara liksom så här mycket belastad den här tiden på dygnet. Sen på nätterna går det ner lite till den här nivån. Och har du någonting då som avviker från det här, då kanske det är dags att börja larma. Även att du inte har nått tröskelvärdet. Så därför kan det vara en bra idé att gå in och liksom, ja, men jag ser ju hur den här maskinen har sett ut de senaste 12 timmarna. Men om vi tar senaste veckan. Ja, nu okej, då hade jag inte en vecka på den. Där har jag nog en vecka. Om vi tar en vecka på den här då. Och CPU-nyttjandet. Det är ju uppenbarligen så är det ju någonting som hände här. Som gör att den har fått högre belastning. Nu råkar jag ju veta att det var att jag la till fler maskiner. Så att den
började jobba lite hårdare. Alltså Sensu har mer att göra för att jag har fler maskiner som övervakas. Men vi ser ju här klockan, vad är detta? 01:40 verkar det vara varje natt. Händer någonting där CPU:n går upp från 8-10% till 30-40%. Jag har ingen aning om vad det kan vara. Någonting gör den där. Jag skulle gissa att det är någon form av housekeeping i typ Greylog eller någonting sånt där, men jag vet inte. Men här kanske man inte, ja, här skulle man nog fundera på vad hände här. Men annars så är det ju ingenting som är så där jättekonstigt. Programvarorna pratar inte med varandra på så sätt att du kan kolla på ett enkelt sätt. Okej, vad skriver loggarna samtidigt som det här inte är på CPU? Nope. Inte, det gör de inte. Så att om du har Greylog till exempel och Sensu tillsammans, så de är ju inte kompisar med varandra på det sättet. Du kan skicka information mellan dem via deras API:n. Men i så fall så skulle du ju, ja, jag vet inte hur man skulle kunna lösa det. Du skulle ju till exempel kunna göra, det finns vissa möjligheter. Du har någonting här. Ja, och du kan ha någonting här som heter annotations. Det orkar jag inte sätta upp nu för att ta en liten stund. Men där kan du alltså, du kan koppla den mot Elasticsearch till exempel. Och sen kan du då säga att den söker efter den här maskinens namn som vi plockar ut. Och sen söker den efter till exempel en fatal error eller overload eller vad 17 det kan vara, där du vet att det är ett problem. Och sen får du liksom som det här strecket ser ut ungefär. Jag vet inte om ni ser det strecket ens. Det är ett rött streck där. Sådana som är lite tjockare. Där du, ja, du kan sätta färg på dem. Och sen får du sådana liksom när det här händer. Så då kan du liksom se att exakt vid det här tillfället hände det någonting. Och det verkar ju stämma överens om att efter det här hände så hade jag 10 minuter där CPU:n var överbelastad. Ja, men det verkar ju lämpligt. Vi ska se om vi kan. Där har vi annotations. Så här ser det ut. Jag kikar på den bilden. Får du sådana markörer när någonting har skett. Och det kan vara ganska smidigt. För då kan man verkligen se liksom att där gjorde den databas-backuppen till exempel. Och efter det ser jag att CPU-belastningen gick upp och sen där var den färdig med databas-backuppen. Loggade den då. Och där sjönk den igen. Ja, men bra. Då vet jag att det var det som hände. Men har du en spik någon annanstans då som inte är mellan två sådana, då kanske man ska börja undersöka vad det kan vara. Och som sagt, vill man skriva egna checkar eller vill man skriva egna sådana här små skript som genererar de här graferna, så är det väldigt enkelt. Antingen skriver du som jag gjorde direkt till Influx, eller så skriver du det via sensor och då skickar du det i sådana här graphite-format, det vill säga någonting, punkt, någonting, punkt, någonting för att dela upp det. Och sen skickar du med värdet och sen skickar du med datumet i epokformat. Och det behöver du inte skicka från ett skript. Det kan du skicka in i från din applikation om du vill. Du kan ju ge applikationen direkt stöd för de här olika formaten. Liksom, och säga. Konfirmar man i konfigurationsfilen liksom, att InfluxDB finns där borta och så vidare. Och så vidare. Så kan du ha att applikationen själv rapporterar in data. Sen kan du ju, om du vill, eftersom att det finns ju självklart API:er även i detta. Du får ju in en massa information, kanske direkt till Influx. Som du vill att Sensu ska börja kika på. Då kan ju du plocka den informationen från Sensu liksom och skapa larm på det. Till exempel. Så att du kan ju liksom nästla in dem i varandra ganska, ganska mycket. Några fler frågor? Funderingar? Hur många ska hem och sätta upp sensor ikväll?
Nej, ingen. Alla bara skrattar och tänker att de ska hem och spela BF1 Early Access. Det är sån här data. Ungdomligt, ja. Annars så tackar jag för mig. Om det inte är någon som har några fler frågor. Ja, vi ska ju... Vi har ju en liten del kvar i den här kursen. Där vi faktiskt ska ha lite mer övervakning. Så att, jag har inte riktigt definierat upp det hur det ska vara. Men det kommer under veckan. Men jag vill passa på att tacka Marcus. Du får som vanligt en liten godispåse. Och... Ja, ja. Du dricker ju te då, men det går nog att ha det i den där också. Ja. Ja. Tjusigt. Tack så mycket. Jag och John har väl... Har vi någonting som vi vill säga? Vi har lagt ut den näst sista delen. Och ifrån produktionsmiljö.